Nu ska du få höra berättelsen om den lilla sjöjungfrun. Du kan själv följa med i din bok när du hör den här signalen. När du hör den, då vet du att det är dags att vända blad. Då börjar vi. Det var en gång en liten sjöjungfru som hette Ariel. Hon brukade simma omkring på havsbottnen och utforska skroven på sjunkna skepp. Hennes lekkamrat var en knubbig liten fisk. Kom, Blunder. I det här gamla vraket finns det säkert fantastiska skatter. Jag simmar inte in då. Det verkar kusligt. Blunder, var inte så guppig. Skynda dig. Ariel simmar in. I skeppets kajuta fann hon en gammal silvergaffel. Har du någonsin sett något så vackert i hela ditt liv? Ariel simmade upp till ytan för att visa fyndet för sin gode vän fiskmåsen. Mozart, titta vad vi har hittat! Hon höll upp gaffeln. Enligt de kunskaper jag har om människan trodde detta vara en dinkelhoppare. Människan använder den till att trassla ut sitt hår. Tack, Mozart! Förlåt mig! Jag måste ge mig av! Ariel dök ner till en undervattensgrotta där hon förvarade sina skatter från människans värld. Hon måste ha sin samling gömd, för hennes far, havskungen, förbjöd havsfolket att ha kontakt med människor. Samma natt såg Ariel ett märkligt ljussken över havet. Hon blev nyfiken och simmade upp till ytan. Där fick hon se ett fyrverkeri som flammade över ett stort segelfartyg. Mozart svävade fram genom de gnistrande färgerna. Det verkar som om de firar någonting, sötnos. En människa de kallar prins Erik har födelsedag. Ariel glömde bort sin pappas förbud och närmade sig för att kika på den unge mannen som stod på däck. Jag har aldrig sett en människa på så nära håll. Han är mycket vacker. Ombord på skeppet kallade Eriks rådgivare Grimsby på besättningens uppmärksamhet. Det har fallit på min lott att till vår högt ärade prins få överlämna en mycket dyrbar och stor födelsedagsgåva. En marmorstaty som är en exakt avbild av er höghet. Naturligtvis hade jag hoppats att det skulle bli en bröllopspresent. Prinsen stirrade ut över havet. Börja inte nu igen, Grimsby. Den rätta flickan finns där ute. Någonstans. Långt under oceanen använde den elaka havshäxan Ursula sin magi för att spionera på Ariel. Oj, oj, oj. Havskungen Tritons dotter är förälskad i en människa. En prins, min son. Hennes far kommer att bli vansinnig. Det är rätt åt den gamle tyrannen. Han förvisade mig en gång från slottet bara för att jag var lite ärrig. Men kanske kan jag ännu få min hämnd på Triton tack vare den här kärlekskranka lilla fröken. Hon blir det perfekta betet när jag ska fånga hennes far. Plötsligt blåste det upp till storm över oceanen och prinsen tog befälet. Alleman, surra ryggen! Utan förvarning slog en kraftig blixt ner i skeppet. Grimsby kanade över däck. Se upp, Erik! Masten faller! Ariel såg skräckslaget på. Erik kastades över bord! Jag måste rädda honom! Ariel sökte desperat efter Erik i de höga vågorna. Var är han? Om jag inte hittar honom snart så... Vänta, var är han? Ariel dök under vågorna och fick syn på den till synes livlöse mannen. Han sjunker fort. Jag måste dra upp honom under vattnet innan han drunknar. Hon fick tag i Erik. Och med all sin kraft lyckades hon få upp honom till ytan. Stormen avtog. Och Ariel kunde simma till stranden och dra upp den medvetslöse prinsen. Han andas fortfarande. Då måste han vara vid liv. En liten krabba från Jamaica kom kilan över sanden. Det var Sebastian, havskungens hovkapellmästare. Ariel, håll dig borta från människorna. Din far är ju förbjudet oss att träffa dem, inte sant? Men Sebastian, varför kan inte jag få stanna hos honom?
Varför kan inte jag få vara en del av hans värld? Och så sjöng hon en oerhört vacker sång som handlar om hennes längtan efter att få vara hos Erik för alltid. Några ögonblick senare var Ariel tillbaka i vattnet och Grimsby stod på knä bredvid Erik. Erik, din rackare, nu känner jag att mitt blodtryck går upp igen. Grimsby, en flicka räddade mig. Hon sjöng en sång med en förunderligt vacker röst. Jag tror du har svalt lite för mycket havsvatten. Så låt mig hjälpa dig upp nu. Hemma i korallpalatset la kung Triton märke till att Ariel flöt omkring som i en drömvärld. Havskungen kallade på Sebastian och sa med ett leende. Du har nog glömt berätta en sak för mig, men jag har märkt att Ariel är förälskad. Jag försökte hindra henne. Jag sa åt henne att hålla sig borta från människor. Människor? Är Ariel förälskad i en människa? Kung Triton hittade Ariel i hennes grotta. Hon satt och tittade på statyn av Erik som Blunder hade räddat efter stormen. Hur många gånger har jag inte sagt åt dig att hålla dig borta från de här fiskätande barbarerna? Människor är farliga. Men pappa, jag älskar Erik. Jag ska få dig att förstå. Och om det här är det enda sättet, må det ske! Kungen höjde sin treudd och slog sönder alla Ariels skatter. Sedan stormade han ut och lämnade Ariel storgråtande. Ariel grät tröstlöst, men plötsligt avbröts hon av ett par ringlande ålar som väste. Var inte rädd. Vi representerar någon som kan hjälpa. Ariel följde efter dem till Ursulas håla. Älskade lilla barn, jag har inte sett dig sedan din far förvisade mig från hovet. För att visa att jag har ändrat mig till det bättre ska jag skänka dig 3 dagar som människa så att du kan vinna din prins. Innan solen går ner på den 3:e dagen måste han ha kysst dig. Gör han det är han din för alltid, men gör han det inte blir du min fånge. Ariel tog ett djupt andetag och nickade. Havshäxan log illmarigt. Ja visst, jag glömde nästan. Vi har ju inte diskuterat betalningen. Jag begär inte mycket. Allt jag vill ha är din röst. Sebastian hade följt efter Ariel och nu pilade han fram från sitt gömställe. Lyssna inte, Ariel! Hon är en häxa! Men Ursula hade redan använt sina magiska krafter och fångat Ariels vackra röst i ett snäckskal. Och den lilla sjöjungfrun hade blivit förvandlad till en människa. Med hjälp av Sebastian och Blunder simmade Ariel med sina människoben mot stranden. Där mötte hon prins Erik som var ute och gick med sin hund. Plats, Max! Plats! Jag är hemskt ledsen, fröken. Erik såg på Ariel som ryggade tillbaka för hunden. Men, vänta ett tag. Känner inte vi varandra? Har inte vi setts förut? Utan att tänka på att hennes röst var borta öppnade Ariel munnen för att svara. Prinsen sänkte blicken. Du kan inte prata. Eller sjunga heller. Då har vi nog inte setts förut. Erik tog försiktigt Ariel under armen. Men jag kan åtminstone få gottgöra att min hund smutsade ner er nyss. Följ med till slottet så ska ni få tvätta av er. På kungliga slottet tog en kammarjungfru hand om Ariel. Grimsby upptäckte att prinsen stod och stirrade dystert ut genom fönstret. Erik, tänk efter. Unga flickor går inte omkring och räddar folk för att sedan gå upp i rök. Jag säger ju att hon fanns på riktigt. Om jag bara kunde hitta henne. Följande kväll tog Erik med sig Ariel på en roddtur i lagunen. Sebastian simmade bakom dem. Det har nästan gått 2 dagar och den där pojken har inte ens plutat med mun. Hur ska hon någonsin kunna bli kysst av honom? Kanske jag kan skapa lite romantisk stämning. Han började dirigera havsvarelsernas kör. Sätt fart och kyss, flickan. Musiken fungerar.
Erik lutar sig fram för att kyssa Ariel. Men just när han skulle röra vid henne kantrade båten. Från sin håla såg Ursula hur de föll i vattnet. Det där var obehagligt nära. Jag kan inte låta Ariel komma undan så lätt. Hon började koka ihop en magisk dryck. Snart blir kung Tritons dotter min. Sen kan jag få havskungen att sprattla som en mask på min krok. Nästa morgon flög Mozart in på Ariels rum för att lyckönska henne. Prinsen hade just gett besked om att han skulle gifta sig. Ariel blev överlycklig och skyndade ner för trapporna. Men när hon fick se Erik presentera en mörkhårig flicka för Grimsby gömde hon sig. Prinsen verkar hypnotiserad. Vanessa räddade mitt liv. Vi ska gifta oss ombord på mitt skepp i solnedgången. Förvirrad drog sig Ariel tillbaka. Det var ju hon som hade räddat Erik från stormen. Gråtande flydde hon från slottet. Sebastian hittade Ariel på kajkanten där hon satt och såg hur bröllopsfartyget lämnade hamnen. Plötsligt landade Mozart med ett brak bredvid dem. När jag flög över skeppet såg jag Vanessas ansikte i en spegel. Det är havshäxan som har förklätt sig. Och hon bär snäckan som innehåller Ariels röst. Vi måste stoppa bröllopet! Sebastian dök i vattnet. Blunder! Du får hjälpa Ariel att simma till det där skeppet. Jag hämtar havskungen! Strax före solnedgången klättrar en sjöblöt Ariel ombord på skeppet där Erik och flickan just skulle gifta sig. Precis när Vanessa skulle öppna munnen för att säga ja blev hon anfallen av Mozart och en hel armé av hans fiskmosvänner. I all uppståndelsen tappade Vanessa sitt snäckhalsband. Det gick sönder när det slog i däck och Ariels röst var fri. Plötsligt lät Vanessa som havshäxan. Erik! Akta dig på henne! Ariel log mot prinsen. Erik, jag ville berätta för dig att... Ursula hånskrattade. Det är för sent! Solen har gått ner! Ariel kände hur hon återigen blev en sjöjungfru. Och när hon dök tillbaka i vattnet förvandlade häxan henne till en hjälplös sjöväxt. Nu är du mitt våld, lilla änglafisk. Men oroa dig inte. Du är bara mitt lockbete för att fånga din far. Titta, här kommer han. Jag vill träffa en uppgörelse med dig, Ursula. Gör bara inte min dotter illa. I detsamma blev kung Triton förvandlad till en liten sjöväxt. Och Ariel blev sjöjungfru igen. Där stod hon med brustet hjärta framför Ursula som nu var oceanernas drottning. Plötsligt dök prins Erik upp. Han fyrade av en harpun mot havshäxan och den träffade henne i armen. Ursula ryckte åt sig kungens treudd. Din lilla dåre! Medan havshäxan riktade vapnet mot Erik knuffade Ariel till henne med sådan kraft att hon tappade treudden. Erik, vi måste härifrån! Men väl uppe vid havsytan upptäckte de att de var omringade av enorma tentakler. Erik, vi är omringade! Säg upp! Ariel flämtade förskräckt när hon fick se ett jättelikt monster. Det var havshäxan. Med sina nya krafter befallde hon vattnet att bli en dödlig virvelström. Sjunkna skepp drogs med upp till ytan av strömmen. Prinsen klättrar ombord på ett av dem. När Ursula hädde sig över Ariel styrde Erik fören på sitt skepp rakt mot häxan och förintade henne. Utmattad av striden tog sig Erik till stranden. Ariel satt uppflugen på en klippa och såg på den medtagne prinsen. En bit därifrån stod kung Triton och Sebastian. Hon älskar honom verkligen. Inte sant, Sebastian? Havskungen rörde med sin treudd och Ariel förvandlades åter till en människa. Nästa dag gifte hon sig med Erik ombord på bröllopsskeppet. När de kysste varandra hyllade både människor och tritoner det unga paret vars kärlek var djupare än havet och lika ren som en ung flickas röst. Ariel,
Lyssna på mig. Ett liv på land är för torrt. Men havet är djupt. I vågorna vågar man ha lite kul. Du tror alltid grannens vatten är sjögräset alltid grönt. Du drömmer att simma upp dit. Det är inte mödan lönt. Nej, se dig omkring i viken. Här finns ingen ytlighet. Du kan inte bli besviken. Det framgår med tydlighet. Havet är djupt. Havet är djupt. Nere på botten, här är det toppen. Titta och njut. Uppe på land finns bara spring. Möda och slit för ingenting. Men under ytan, där kan man frida. Havet är djupt. Fiskar glada, här simmar man kring frihåll. Men fisken på land är ledsen, där simmar man i en skål. Men fisk i en skål är lycklig, det blir mycket värre sen. En dag när familj är hungrig, de hamnar på tallriken. Åh nej, havet är djupt, havet är djupt. Ingen kan ta oss, flås och has i en ragut. Folk har recept i någon bok, men vi kan fly från drag och krok. Inga bekymmer, vi bara rymmer. Havet är djupt, havet är djupt. Och här i trakten håller vi takten, regnar till sju. Utan att krocka i en slör, svänger en rocka och en stör. Ni måste höra, stick ner ett öra. Havet är djupt. En ödla på flöjt, man spelar förnöjt på harpa och bas på karpars kalas. Tre braxar på sax, där drömmar en lax, en ljus gillar es och sol. En stör har gehör och stråkarna för, två långor på bal och svartfisken gav. En norsk och en sill kan inte stå still, en blåsfisk blåser på. Så lyssna och njut. Och varför trängas på en strand? Här är ett gäng som bildar ett band. Musslor som rappar, snäckor som klappar. Havet är djupt. Svänger som mattan, sular på mattan. Havet är djupt. Snillar som tutar, ingen vill sluta. Livet på botten verkar väl toppen. Vi har det gott här, vattnet är vått här. Havet är djupt. Om du vänder på kassetten kan du höra hela berättelsen en gång till och du behöver inte spola tillbaka bandet.